Bilen som har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet. De är iväg i V4:ans tredje avdelning. Snabb ut mitt i banan. Stora favoriten 4 Evelina Palema med 6 Fabrizia Pellini på utsidan. 4 Evelina Palema, storfavoriten till ledningen, ner där bakom 6 Fabrizia Pellini. Som första häst i andra spår finns 8 Dream Vision, tredje invändigt 3 Barolo SL. Andra utvändigt har 11 Above All, sedan på innerspår som fjärde häst nummer 5 Anna. Galopp i kön. Diskvalificerat nummer 2 Aponi Bell, André Eklund. 500 meter gick på 12,3. Med 4 Evelina Palema i ledningen. Mikael J. Andersson som jagar seger 1999 i karriären. Leder här med 1400 meter kvar tillsammans med 4 Evelina Palema. Först i andra spår vandrar 8 Dream Vision. I rygg på ledaren finns nummer 6 Fabrizia Pellini. Då avancerar Veijo Heiskanen från sista platsen med 10 Beautiful Holiday via tredje spår. Andra utvändigt just nu, det har 11 Above All. Strax passering 1000 meter, varvet på kilometertiden 15,6. Med 4 Evelina Palema i ledningen, fortsatt via tredje. Nu framme först i andra spår inför slutrundan 10 Beautiful Holiday. Ger andra utvändigt till 8 Dream Vision, tredje utvändigt 11 Above All. Fjärde utvändigt har 5 Anna. På innerspår i rygg på ledaren 6 Fabrizia Pellini, tredje invändigt 3 Barolo SL, fjärde invändigt har nummer 12 Linita Klimp. Allra sist på innerspår där avslutar 9 Turnate Gato. Ledande 4 Evelina Palema är ute på den sista bort till långsidan på galopp nu. 10 Beautiful Holiday, 4 Evelina Palema passerar 1500 meter på 16,1. Leder följd av 6 Fabrizia Pellini i rygg. Först i andra spår 8 Dream Vision. Där bakom är andra utvändigt nummer 11 Above All. Vi har dem i slutsvängen mindre än 400 meter kvar till mål med nummer 4 Evelina Palema i ledningen 8 Dream Vision på utsidan. Ryggledaren har 6 Fabrizia Pellini. Då attackerar 11 Above All via tredje spår. Men det är 4 Evelina Palema som leder med mindre än 200 meter kvar. Ner på open stretch då 6 Fabrizia Pellini. Nummer 6 Fabrizia Pellini försöker att utmana 4 Evelina Palema. Vi får seger 1999 för Mikael J. Andersson bakom Evelina Palema. Kommer fram till vinnarcirkeln. Dags för prisutdelning. Varsågoda. Gratulerar. Ja, tack så mycket. När stod du 1,20 senast? Ja, jag har dålig koll på sånt. Men det är ju inte för ofta. Är det skönt eller är det gött att slå underläge oftast? Nej, stod en 1,20 varje gång och hade en bra häst så vore det ju mycket enklare. Så är det ju. Var det enkelt då? Jo, det var det. Så det... Nej, men det är ju jättefin häst. Det gick ju fantastiskt fort till slut. Va? Så det... Det var kanon. Vad är det som gör henne till en kanon? Nej, men det är ju bra driv Ina och det är en rejäl häst och bra tränad och allting. Va? Så det, nej, men den här, jag vet inte vad Per säger, va? Men det känns som att den här kan gå upp till det bästa nästa år. Grattis. Tack. Per, vad säger du när Micke säger att den här kan gå upp till de bästa? Ja, vi hoppas på det i alla fall. Hur är hon liksom hemma i stallet? Märker man då att hon, det här är en kanon? Ja, det känns som att det har, hon har det lilla extra så jag tror att det blir riktigt bra nästa år. Hur tänker du nu då? Det är en varm vinter men de största loppen är ju nästa år på sommaren. Ja, hon kommer i alla fall göra ett lopp till nu hemma på Axfalla med Lastagårdspokalen. Sen får vi se efter det då. Du har kollat in de övriga 3-årsstona i Sverige. Hur högt skulle du ranka din egen häst? Ja, jag vill inte byta häst med någon i alla fall. Vad behöver hon förbättra, om det är något? Jag vet jag inte riktigt, men hon är fortfarande lite valpig och inte riktigt. Så hon behöver vara med och tävla och få lite mer rutin. Stort grattis. Många tack. Per Hedberg tränar en av Sveriges intressantaste 3-åriga stor.